Elfsborg måste vinna över Helsingborg. För jag har kompisar i Helsingborg och jag kommer veta resten av mitt liv om de vinner över Elfsborg. Så är det bara. Hej Elfsborg, ni är bäst! Välkomna till denna presskonferens och jag inleder med att lämna över ordet till Helsingborgs tränare Henrik Larsson. Dina tankar om matchen, Henrik? Ja, på förhand så är det en väldigt svår match att komma upp här till Elfsborg som är ett väldigt duktigt fotbollslag. Men jag tycker vi har mött Malmö, vi har mött Göteborg och vi har mött Elfsborg nu och det är den bästa matchen vi gör mot ett topplag. Visst, de skapar en del chanser och Per gör några fantastiska räddningar. Jag tycker att vi gör det svårt för dem stundtals och har en del halvlägen, halvchanser där vi med lite mer flyt kunde gjort lite bättre. Så att om man tittar på stora hela, ja, det är väl klart att jag inte är nöjd när vi kommer hit och får stryk med 2-1, men det är mycket positivt att ta med sig från den matchen. Så att, sen är det surt. Vi släpper in ett 1-1 mål här som jag tycker att vi kunde hantera lite bättre än vad vi gör. Och så får de ju tryck och de spelar hemma, de fortsätter rösa framåt och till slut så kan vi inte stå emot och ja, Per har redan straff dessutom. Så att,
slutändan får jag väl säga att det är en rättvis vinst för Elfsborg. Med lite flyt så kunde vi knipa en poäng här. Ja, vi till slut så får vi dit den efter många möjligheter mot ett hårt och vilt kämpande Helsingborg som ska all leda sin insats här på Borås Arena tycker jag. Spelmässigt så är vi bra. Vi får till mycket av det i spelet som vi önskar. Vi skapar många chanser. Vi har osedvanligt många avslut. Osedvanligt många, kanske ytterligare något avslut på mål än vad vi faktiskt har annars. Så att vi får till mycket i vårt spel. Vi får till stora chanser. Vi får, det enda vi inte får göra är att vi tar liksom ledningen för första gången i matchen efter 87 och 49. Och hade vi fått göra 1-0 på någon av dem, framförallt tänka på Lundevall och Sonelis chans i första, så blir det lite annan match. Då kan vi liksom, måste HF öppna sig och det blir lite något annorlunda. Och sen i ställningen 1-1 så har vi dessutom plus ett par stora chanser av en straffspark. Där vi också kan få 2-1. Men så är det. Det var ett test. Det blev ett test idag för mina spelare. Ett test att ha varit klart bättre laget första halvlek. Har släppt till en målchans, ett mål. Att komma släppa in det efter 43 och 44. Jag har ju tiden här, för jag vill inte så att jag kommer ihåg. Det blev ett test att komma in liksom och skjuta ny fart och i andra halvlek. Och det klarar vi bra. Får utdelning, får 1-1. Och så får vi ju den här gyllene möjligheten på straffen. Och sen är det ju också ett test när man har 1-1 och missar straff. Det sätter sig ju gärna lite i huvudet, man blir frustrerad. Och att ändå få ihop det spelmässigt och göra vad man ska göra och fortsätta göra det. Fortsätta attackera djupt, fortsätta vända spel, fortsätta göra de sakerna som är våra spel nerifrån och ända in i Helsingborgs straffområde. Det tycker jag är bra gjort. Och så får vi till slut en fullt rättvis utdelning. Det är ingen snack om saker. Även om Helsingborg är en bra match och jobbar bra, så är det liksom ingen snack om att poängen rent som det såg ut skulle stanna kvar här i Borås. Så att det går starkt. Vi testas lite och vi klarar det. Så att de här unga spelarna, vi hjälper några rutinerade. Ta nya steg och få vara med om nya saker som de hanterar bra. Det är så här att vi fick straff på Tele2 Arena också. Den gången var det också så att Viktor Claesson var involverad i situationen som var så här straffen. Och då ville inte han slå den. Så då gick turen till Lundevall som var ett väldigt rent och fint tillslag, även om han missade chansen idag. Hjälper Hansson är en fantastisk räddning. Väldigt bra räddning. Det är straffen, man kan säga att straff ska vara mål. Alla straffar som inte går i mål är oftast inga bra straffar. Men Per Hansson gör det jävla bra. Jag har haft mycket diskussioner med Viktor om detta. Jag tycker att det är inte helt omöjligt att slå en straff efter man har varit i backen. Jag såg Carlos Tevez för Juventus inte så länge sedan gjorde. Jag fick skaffa straff och tog det själv. Hade jag varit spelare, jag hade ju aldrig gett bort det möjligt till en mål i allsvenskan. Aldrig i livet. Då tackar vi för visat intresse.